Tja, det här är Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte spela in en kort video som visar hur man kan återställa eller så här, få sina grafer att fungera om det är så att min räkna hängt på nu. Så man trycker graph här så får man upp error och grejer. Eller så kanske man har spelat masken, worm och så har man massa bilder här och grejer. Då kan man göra så här. Steg ett, kolla in om det är så att om det står window range eller något sånt. Då betyder det att du har knasiga window-inställningar. Snabbaste sättet att lösa det är att trycka zoom-knappen här och välja zoom standard. Så får du en liksom, standard zoom som är så här liksom, från plus minus vanliga grejer. Om du har window-inställningar som säger liksom, från plus 0 till plus 0 eller något sånt. Då kommer räknaren inte kunna rita det. Då blir den lite ledsen. Om du har massa bilder här från worms eller masken eller vad det heter. Då kan du gå in på second draw. Och välja clear draw. Enter. Så kommer den rensa hela rutan här. Vad kan man mer göra? Jo, om du inte har de här axlarna med. Då kan du gå in på. Trodde jag. Second zoom här. Okej, det fanns inte på min räknare. Men här borde det finnas. På din räknare. Något som säger axis on och axis off. Och grejer. Olika inställningar. Slå på visning av axlar och se dessutom till att visning av labels är avstängd så ritas inte X och Y ut på axlarna. Till slut, en annan sak som kan vara knasig, det finns säkert flera men här är en av dem. Du kan säga att det är något fel med dimensions eller något sånt. Då betyder det att miniräknaren försöker rita ut X, Y-plottar från listor som man kan ha sådana L1, L2 grejer. Om du går in på second statplott. Så har du en eller flera här som säger on istället för off. Om du flyttar markören till den och trycker enter. Så kan du ändra här så att den är off istället för on. Och då borde grafen funka. Och det var det. Hoppas det kan vara användbart som felsökning. Vi ses. Hej då!